Hej och välkomna till veckans nyheter med fokus Israel. Ikväll kommer vi titta lite på hur svenska skattemedel finansierar historieförfalskningar och toppmöten mellan Obama, Netanyahu och Abbas. Men först lite nyheter i korthet från Skandinavien. Det kan vara kostsamt att öppet och privat stötta Israels existens om du vill jobba på en statlig instans här i Sverige. Det var någonting som Lennart Eriksson fick erfara när han degraderades från sitt arbete som chef på Migrationsverket. Men i veckan så skriver tidningarna Dagen och Världen idag att faktiskt justitieombudsmannen nu kritiserar Migrationsverkets agerande. Och det ska även noteras i sammanhanget att det dock går bra att blogga palestinievänligt utan repressalier. Och nu höjs det röster från alla världens fyra hörn som kräver att EU omedelbart ska avskaffa terrorstämpeln på Hamas och vad de kallar andra palestinska befrielseorganisationer. Från Sverige representeras listan av bland annat Jan Myrdal och en lärare som heter Lasse Wilhelmsson. Och i Norge har Nini Hamad skrivit på. Palestinska skolbarn, de förvägras att lära sig av förintelsen. Och Hamas, som styr i Gaza, de menar på att israeliska skolor inte är ett dugg bättre, för de får inte lära sig om Nakba. Och Nakba, det betyder den stora katastrofen, eller katastrof. Och är termen som används med hänvisning till grundandet av Israel, staten Israels alltså. Och här i Sverige då har både SVT den 20 september och Sveriges Radio den 4 september jämfört dessa två händelser med varandra. Och bland annat så kunde vi höra i Cecilia Udéns program då i radio, citat, varför ska vi lära oss om judisk historia när de plågar oss dagligen? Slut citat. Och Paul Widén, han träffade i veckan Itmar Marcus i Jerusalem. Han är direktör och grundare av Palestinian Media Watch. Det är en organisation som sedan 1996 bevakar palestinska medier och skolmaterial. Och han visar på hur det konsekvent förmedlar hat mot just Israel och judar. Och så här sa han om denna jämförelse. It's a gross distortion for Swedish television to compare Palestinian refusal to teach Holocaust education to anything about the War of Independence, what the Palestinians called the Nakba, on a couple of grounds. First of all, the Palestinian refusal to educate is an absolute refusal. And for example, if you look in the Palestinian school books, they'll teach you in great detail. They teach the children in great detail about World War II. In fact, the 12th grade school book on history of the last century actually talks about the Nuremberg War Trials and talks about Nazi racism, but it refuses to mention that Jews were the object of the racism, and it refuses to mention why the Nuremberg Trials were held, what the Nazis were being put on trial for. So what you have here is an attempt to literally erase the Jewish side or the Jewish aspect of World War II, which was a very significant aspect, not just for Jews, but for the Nazis in terms of their motivation. And it's just erased from the historical story. Regarding the Palestinian suffering as a result of the war that their leaders started and the War of Independence, Israeli school books teach the War of Independence in great detail. Not only that, they also, in many of the school books, teach the Palestinian perspective on this, and they talk about the refugees. So what you're not having Israel refusal to teach about it, you're not having Israel denying that refugees were created as a result of the war, you're having it taught. And in fact, in the Arabic language schools, it's being taught from the Arabic, from the Arab perspective. What Israel doesn't want to fund is the categorization of the creation of the state of Israel as a catastrophe. And for Israeli money to teach the characterization of Israel's creation as a catastrophe is essentially the denial of Israel's right to exist. It has nothing to do with suffering. Israel is acknowledging that Palestinians became refugees as a result of this war. But it has, and that's not the issue. The issue is Israel have a right to exist?
and by calling Israel's creation a catastrophe and by teaching Israeli Arab children to see that you're creating a sense of wanting to deny Israel's right to exist and work for its destruction amongst the Israeli Arab population. Och Sveriges skattebetalare, de finansierar denna historieförfalskning genom vårt ekonomiska stöd till dessa skolböcker. Och Itamar Marcus, han kommenterade så här. Because Sweden funds the Palestinian Authority general budget, they're also funding the Palestinian school books, they're also funding Palestinian television, which is filled with hatred and demonization. And so any country who gives a blind an open check to the Palestinian Authority is directly responsible for the hatred and essentially is directly responsible for the next war that we're going to have with the Palestinian children when they grow up and be adults. Och det var allt från mig här idag. Och nu Paul, över till dig i Jerusalem. Nyheterna i Israel dominerades den gångna veckan av toppmötet mellan Barack Obama, Benjamin Netanyahu och Mahmoud Abbas. Toppmötet har dock kritiserats för att det inte ledde till ett konkret beslut om när fredsförhandlingarna kommer att återupptas. Det är alltså fortfarande oklart om och när detta kommer att ske. Men vissa bedömare menar nu att konflikten mellan Israel och palestinierna inom kort helt kommer att överskuggas av kärnvapenhotet från Iran. I sitt tal inför FNs generalförsamling riktade Benjamin Netanyahu skarp kritik mot de FN-delegater som inte protesterade när Irans president Ahmadinejad tillät sprida sina antisemitiska konspirationsteorier inför världens civiliserade nationer. Har ni ingen skam, sa han bland annat. Det var så förra veckan. Den här veckan i måndags inföll Yom Kippur, försoningsdagen. Den heligaste dagen under året i den judiska kalendern. Under denna sabbat så fastade man i över 25 timmar från solnedgång till solnedgång och bad om sina synders förlåtelse. Genast efter Yom Kippur började förberedelserna för nästa bibliska högtid, nämligen Sukkot, lövhyddohögtiden. Den infaller på fredag kväll och under en veckas tid kommer många människor att flytta ut till sina sukkor, alltså sina lövhyddor, som de nu bygger utanför sina hus och på sina balkonger. Vi avslutar veckans Fokus i Israel med bilder från olika håll i Jerusalem där förberedelserna nu är i full gång. Jag heter Paul Widén och det var allt för denna gång från Fokus Israel. Se oss igen nästa vecka.